Med dem. Robert? Ja. Ser du ut där borta? Ja. Va? Ja, röda! Jag såg en djur här nere. Ja. Ska vi kolla runt. Thank you.
Yep. Ja, jag skulle ju fram och peta dig i röven ju. Va? Jag skulle fram och peta dig i röven, men vi har inga. Ut. Upp. Rakt fram. Rakt fram. Vad ser jag? Vi måste ha flera här. Bra, vi måste däcka upp här nu så kan de sticka här. Det ligger band överallt. Jag har för många band. Rätt band! Här. Det är bra. Tappa banden, det är grejt här. Nu är på högerkanten här. Ja, det ligger på ett här borta. Okej. Okej. Okay. Jag vet inte. Har vi folk som har tagit alla band eller? Nej! Träffa. Ja, fel nu. Vänta nu, du kombinerar båten där. Okej, jag springer tillbaka. Gör det. Ta den när jag blev skjuten. Ska jag plocka den? Gjorde det. Sen gick jag ner och klev ut på sidan. Vi gick ner och det var jävligt tomt. Ja, det var en där nere som tomt. Jag klev ut genom dörren och plockade.